Samhjärtska motiverar definitionerna av 5 upphöjt till 0 och 5 upphöjt till negativ x. Slutför hans resonemang om han börjar med multiplikationsregeln så här. Så vi kan fortsätta med den. Så har vi 5 upphöjt till 0 addera med x. Så har vi 5 upphöjt till x. Detsamma om ni gör att 5 upphöjt till 0 är 1. Multiplicera med 5 upphöjt till x är lika med 5 upphöjt till x. Och då har vi 5 upphöjt till x multiplicera med 5 upphöjt till negativ x. Så har vi 5 upphöjt till x addera med negativ x. Då får vi 5 upphöjt till 0. Då är det